Nu kör vi igen! Ja, det gör vi! Ja, det gör vi! Ja. Hur har dagen varit idag? Dålig. Aj då. Ska jag berätta? Ja, gärna. Ja. Mormors pass tar slut om 4 månader. Tur nog så åker vi till Schengen och inte till Kanarieöarna. Emma Bucht försvann inte så att vi kunde inte checka in hemifrån. Vad var det mer? Jag är på glatt humör. Mycket struligt. Mycket struligt har det varit. Alla ser. Nu har det fungerat. Vad härligt. Slutet gott, allting gott. Men vi har inte kommit hem än. Nej. En vecka där. Ja, lite annorlunda. Hej du. Hur känns det farmor? Det känns jättebra. Lite körigt på slutet. Okej. Men nu är vi här. Ja, de höll ju på att bygga om terminal 5. Nej. Så därför fick man kliva av i 4:an och gå. Oh. Men det gick bra. Nice. Hallå. Erik! Så, hallå allihopa! Ja, det finns bra. Ja, vi ser en bra grad. Ja. Jag fattar inte, det är nyhetsflöde, grupper eller händelser. Vad är det? Är det typ samma grej? Sitta kvar och sova en stund. Nu är jag trött. Hej, hej! Hallå! Yes! Jag ska ut på ett äventyr. Vad ska du gå nu? Plugga. Plugga. Ja, du lämnar oss. Men vi kommer se sen. Fast det är en större grej. Ja, ja. Okay, ja. Vi det, var, det var helt enormt. På vägen hem. Erik. Den blomman heter gräl på våren. Ja, det kallas för det. Dandelion är en vanlig örtop i Sverige.
Anna cyklar förbi. Då får hon hoppa över gräsmattan. När hon ska ställa sig framför tåget. Ja, hon är ute och motionerar. Hon ska ha med ryggsäck. Eller gav hon upp den? Hon gav upp. Hej! Vad har du köpt för något? En keps. Ja? Ja. Erik, vad har du köpt för något? Jag har inte köpt någonting än. Men vad tyckte du om pappas kött då? Det var stilligt. Det var passivt. Ja, vi kunde gå till Rolf och köpt den också om det hade funnit storlek. Mm. Och där har vi mamma. Vi får titta på dig just nu. Hur känns det, farfar? Hur känns det? Ja. Hur känns det, damer? Bra. Ja. Med upp med luvan. Det brukar blåsa när Charlotte och jag. Boots are stylish, but we're comfort. Yeah, comfortable. Is that combination? I'm comfortable. Style. Oh, titta där, pappa. We almost are there. We almost are down. Yeah. I'm never used to meet it.
han kör fotboll. Nej, vad gulligt! Ja, det är den stora bollen. Ja, Lyman! Det är öppet, nu är vi glada att maten är här, eller hur? Ja! Yeah. Oh.